Hallå! Nu filmar jag lite. Shit, nu börjar det lagga efter ett tag här. Det är elden som... Nej! Nej, jag får inte dö! Det är så många shank som laddas. Nej, jag dog. Varför det? Elden tog kol på mig. Nej, det är mycket shank som laddas, det är därför det laggar. Om vi loadar de shanksen så är det rätt lugnt. Det är så kul. Så kul. Vart var jag dog, William? Skriv in så att du tepar mig så kan jag ställa mig där. Jag är ju game mot 1. Åh men gud vad mycket gas. Här. Här borta någonstans tror jag. Här borta någonstans var det. Pig zombies. Spåning med gas, de laggar så. När det är elden så... Ja just det, det är de som skapar elden. Alltså. Nej, ta inte bort mina items. Det har typ flugit iväg typ 2 miljoner gas. Ja jag vet, det är rätt mysigt. Så låter han. Oj, den lagde. Jag vet vad jag ska göra. Nu ska jag ta och göra ett skyddsrum. Hallå, dumma Martin. Creeper. Börjar Kevin strida nu? Nej, jag börjar ta skyddsrum här. Vad då mycket mobs? De bombar ju för fan. Så jag hatar när folk säger så. Vad då mycket? Eller vad då när man inte ens någon frågar? Jag blir så förvirrad. Jag behöver inte. Ja, där mitt, det funkar inte. Kom igen. Funka. Om jag sätter den här kanske. Jag kan nog ta bort pig som... Ja, det funkar någorlunda va? Ja, men... Så. Iväg med dig. Varför är botten och små för nu? För att du inte små. Jo. Botten... Jag bara talar om det samlingen. Du frågar så... William, för jag gör så serven laggar samman. Vad sa du? Jag gör så serven laggar ihop. Nej! Nej, tänker inte göra. Ska vi se här. Jag tänker bara spränga några TNT. Jag vet vad jag ska göra. Wow! Hur sprängs det? Wow. Man hörde lite pang, men... Inget allvarligt. Då går jag längre bort på spräng. Giving Kevin 97 som 69. Well, nej men ger du en kistor? Nej det är väl... Vad är kistor? Jag vet inte. 36. Nej jag vet fan. Alltså jag hatar Tristan och hon är jävla cool så nu. Ja vi kör Minecraft. Och ja. Kör du bottar Samuel? Tyst med dig. Jag kör aldrig PvP själv. För då hamnar jag bara med en polsk jävla. De kommer inte säga fuck you till dem och så finns det. De bara krut. Man förstår fan ingenting vad de säger. Nej, det är ryssar som mest pratar. Ska vi se. Nu kanske... Nu blir det en liten smäll här. Där måste jag seriöst ha djup på. Där! Wow, här smällde det. Ja, det är smäll. Just det, nu fattar jag varför jag håller på att dö. Health potion tog ju slut. Jag ska göra TNT runt Kevin så han... Nej! Nej. Inte runt Kevin utan runt där Kevin kommer att vara strida. Sen inte kan komma ut därifrån. Men... Ja, jag har gjort en jättefin liten... konst... grej här. Konstgräsmatta. Lite saker. Nu gör vi så här med. Vi kör en våning till här. Så sätter vi andra bröst. Alltså jag behöver lite mer. Jag behöver på nya skor. Så, nu sätt en pressure plate där. Lite här och var med. Nu sprängs det. Jag märker det. Alltså Sabel, lägg ner. Vad var det bra för? Jag vet inte. Jag tyckte det lät kul för jag har röst typ. William, när du gjorde så då? Vadå? Yeah! Sådär! Yeah! Så! Vad det är bra för? Det är fruktansvärt roligt att göra. Det
fortfarande inte bra. Åh, vad roligt. Vad finns det mer för mobs som typ attackerar från range? Det är bara Blaze och... Skelett skjuter lite range, men det är ju så lite. Ja, men ändå. Oj, det är idag, shit. Ja, så gör det till natt. Fuck off! Gör det till natt. Okej. Okay. Alltså, hur vet hennes mamma är Gmail? Tittar du på henne? Nej, jag gissar. Du ser att det... Ser du genom barnet? Om du själv! Jag tror han vart död. Nej, jag tror han blev KS-ad igen. Kevin, du får inte se vad som pågår här borta. Utan se till när du är färdig. Då TP'ar vi dig. Okej. Okay. Jag måste ha en, Shit, det här är ju helt fel. Jag hör något, men jag vet inte vad. Det är TNT som sprängs. Vad ser jag här? Vi hittar inte en klar uppgraderingsmaskin. Alltså, det är lite lagom med creeps nu. Åh, jag vet. Jag håller på. Jag ska göra lava runt hela skiten. Kanske stick, slänga bort pigment länge. Lava, lava, lava. Alltså, det är så mycket gas i skin. Spela hit. Okej. Åh, vet du vad jag ska... Alltså... Och det är några gas som laggar ut från ett ställe jag gjorde. Och så de liksom bara... Flyger ut, men de är egentligen inte här. Jag antar att Samuel precis KS-ade den andra. Tristana. Tror jag. Varför berättar ni det uppenbara? Det fattar jag inte. Snart har vi lava runt hela skiten. Det här kan vara roligt. Vad är det sätter ut? Shh, säg inget bara. Nej, jag vet inte vad den sätter ut. Jag kan ha råkat sätta ut lite obsidian sak. Nej, jag säger lite oförstörbara saker. Ja. Alltså, jag finner att han börjar här inne. Åh, oh shit, hur fan ska Kevin klara det här? Vem bryr sig? Det är för fan omöjligt att överleva. Sen är det lavahav runt också. Hur fan ska han ta sig ut sånt? Det låter inte så bra. Nu ska vi se här. Hur många är det? En till. Oh shit, det laggade jättemycket när du fick upp det där. En till tio, vad har vi dig? Ja, men cirka 110 stycken. Då. Vad då? Cirka 110 stycken i den här. Nu ska vi se, hur mycket har vi här? Är du klar, Kevin? Nej, det är inte. Vänta, jag har inte satt ut alla mobs. Oj, shit. Det här blir roligt. Ja, lite sånt där behövs också, ja. Vänta, vi behöver... Jag ska inte spåla så många sådana här, men några. Inte så många, men några! Så. Så, jag tror det räcker. Ingen i sig, det låter ju bra. För mig. Hallå, jag ska spåna en grej, lite grej till. Ja, men det räcker. Vi ska spåna hela tiden sen. Ja. Fast för nu alltså. Så får de fan bara strida lite. Då kör vi då. Nej, yeah. Vi får köra. Ja, såna där vill jag. Ja, jag har redan några såna. Jag ska göra fler, lite fler konstrukt. Ja, de är ju så coola. Ja, jag vet. Vad gör du? Vad säger du, Samuel? Jag tror inte han pratar med oss. Jo, ja. Ja, men jag har det som du pratar med honom. Pratar med? Nej, men typ med någon förälder. Visst mig inte du, eller? Hallå? Jävlar! Nu ska jag döda dig! Vad första? Ja, men alltså, ska vi äta mat idag? Va? Jag sa att ni borde skaffa en bucket-server. Då kan ni installera... Ja, jag vet, men det är så jobbigt. Essentials, ni kan ni bara skriva och så kan ni köra på ni. Så, nu kör vi, William. Nej, vi vet inte om han är klar än. Nej, det är inte. Åh, där lägger du till. Ja. Oh, vad roligt det här ser ut! Vad roligt! Det här blir fett alltså. Okej, okay, från... Det är ännu roligare för mig som är... Från Hunger Games till det här alltså. Shit. Det är ju helt otroligt. Mm.
Nu ska vi se här. Några sådana här, va? Det är mycket TNT här också. För att det är på PS4 så att det spelar så mycket roll. Det är bara att de är jobbiga och små. Alltså, mitt ljudkort klarar inte av allt det ljudet. Så jag har bara... Oh. Jag har gasten lite, men... Jag tror jag ska stänga av ljudet faktiskt. Nej, gör inte det. Ja, jag är faktiskt redo. Vänta, jag ska bara sätta ut några sådana här. Nu kör vi. Okej, jag tepar dig då. Jag tepar dig. Nej. Jag tepar dig i mitten av allting. Okej. Okay. Jag borde ha med min extra armor, men... 3, det skulle du nog behöva. 2, 1. Åh oh, nej! Och här har vi honom! Var har vi honom där? Gud, det var mig som fan! Vart är han? Där har vi honom! Nej, vänta, var är han? Yeah. Var är du? Ja, jag ser honom. Där har vi honom! Nej. Vart? Vart? Var är du? Jaha, har du... Vart är han? Men du får toppa ut ur! Tänkte du missa igen? Vart du vet? Vart är du? Han bara försvann! Jag måste teleportera! Där är han! Han är i lavan! Nej! Har du på att dö, eller? Hallå, TP är tillbaka nu! Du får inte bara fly! Det är inget roligt! Jo, det är kul! Jag ser ju inget! Jag vill också se ut ett sånt där. Nej, satan. Det är inte tillåten att fly, Kevin. Kevin! Nu är det mycket skönt, nu kan jag ta fighten. Jag kan ju bara locka in. Yeah, upp till 60 frames. Like a boss. Jaha. Jag har min dator nu. Nej! Det betyder... Jo, jag kommer att överleva! Nej, kom hit nu, Kevin! Men vad tror jag håller på med? Jag tepar dig. Jag har redan... Här! Nej! Hej! Tim! Dödar mig! Stäng av datorn, så kanske... Nu hör jag inget igen. Blazen är lösa! Åh, så tråkigt. Ah, ja. Ja, det var roligt.